ens komma fram till naturreservatet innan man börjar se vilda djur. Gjort om något slag här. Nu är vi alltså i naturreservatet Svaneholm Norreskog. Ligger, ja, det är ett av de här tre reservaten som ligger i anslutning till Svaneholms slott. Ja, flygplan som kommer. Det är en liten bit att gå från själva slottet. Jag får helt enkelt fälla in en liten bubbla här och berätta hur långt det är. Det var en grop där. Vägen delar på sig, men jag för mig att det var hitåt. Det ser mer avstånd ut. Så, där gick vi precis in i reservatet. Enligt både länsstyrelsens karta och naturkartan, alltså appen, så är det inga stigar i området. Det går någon sämre skogsväg eller traktorväg genom, som jag tänker jag skulle följa. Se om vi hittar några stigar kanske också. Hus där framme på höger sida. Där ska det gå någon väg förbi där som vi ska in på. Ja, vi har två vägar genom reservatet ser jag nu. Men vi kör den högra först får vi se. Passerade lite hus där. Därför kommer naturreservatsskylten igen. Det blir aldrig naturreservat kring bebyggda områden. Ja, sämre traktorväg. Det stämde enligt kartan då. Lite svårt att smyga här när det är så grovt grus här. Det är nästan så det är små stenar. Det är ju en väldigt tät skog. Det är ingenting man bara genar rakt igenom direkt. Fortfarande inte hittat någon skylt till reservatet. Nu är det här, alla de här tre Svaneholmsreservaten är ju inte på länsstyrelsens topp 250-lista. De tycker alltså att de här är kanske inte värda ett besök egentligen. Då har de inte brytt sig om att sätta upp skyltar heller. Av lite från den tråkiga vägen. Hitta en lite mer upptrampad stig här. Ja, ett gammalt jakttorn eller något sånt som ser friskt ut. Men det har bökats i marken här, så här är det lite vildsvin också. Skriker i skogen. Okej. Den här stigen gick inte så långt. Kommer vi ut ur bokskogen till en liten björkskog till vänster. Thank you.
rasslar väldigt där i buskarna. Jag såg en fågel, men det var något större som prasslade längre in. Känns inte som att det är något reservat som folk rör sig. Så det är en god chans att se djur även när jag kraschar väldigt mycket på fötterna. Jag tror vi ska prova oss på en liten avstickare här. Skogen är så pass tät så att det är i princip omöjligt att gena annars. Det ska finnas ett kärr här borta. Rätt så stort. Vi får se om vi kan komma i närheten av det överhuvudtaget. Oj, ursäkta, kameraföringen. Måste kolla var jag sätter fötterna. Nej, det ser lite snårigt ut här framme sen. Det är väl där det ska vara. Här kan vi komma till vägs ände kanske. Så går en väg till vänster också här, vi ska se. Nej, ingen väg där. Väg dit däremot. Jag får kolla in kartan. Men det är ändå fel håll, så vi ska se. Gård längre bort här. Jag antar att vägen går dit. Här är en liten skylt också. Det är spännande. Ja, länsstyrelsen håller tydligen på att avverka lärken som växer här i området, och björken för den delen. Den ska tydligen inte vara här, det ska vara ädellövskog. Sen stod det att de skulle upprusta stigar och annat här, men det har jag inte sett någon röken av. Jag följer den här lilla stigen, men den kommer bara leda ut härifrån, så att jag har egentligen lämnat naturreservatet. Ja, nej, den går bara bortåt civilisationen till. Vi går tillbaka till den här lite tråkiga bilvägen då, eller grusvägen. Nu är jag på väg tillbaka då. Skogsvägen här var för 2 kilometer då. Det här är väl inget reservat jag skulle rekommendera heller om man är väldigt nyfiken på att utforska. Men chansen för att se djur är ganska stor i alla fall. Och som sagt, inga stigar. Länsstyrelsen håller fortfarande på och jobbar i området kanske. Det ligger mycket ris och fällda träd här och var. Ursäkta, jag bara... Ja, det var en nylagd rådjursplupp där, eller gjort.
något sånt. Tyckte inte det var där på vägen hit, men det kanske har förföljt mig. Typisk skogsmaskin som har kört här. Ursäkta kameraföringen, men det var väldigt för det. Mycket bråte här. Tänkte vi får ju kika lite här och se om vi hittar några spännande stigar eller så. Det här verkar inte vara en återvändsgata det också. Just det, här var den stigen som vi inte gick första gången. Jag får väl ta den nu då. Ja du, stig och stig, men... Det var nog mer en djurstig här tror jag. Jag tror vi skiter i den. Alldeles för snårigt. Så ser det ut som det är gristerritorium. Ja, nu är vi framme vid korsningen. Där det fanns två vägar att välja på i början. Jag tänkte vi kör en bit på den också, där får vi se. Den går ju också genom naturreservatet. Skulle det varit lite vatten också, men det är det inte. Vi börjar närma oss reservatets slut här nu på den här vänstra vägen. Den har gått ungefär 600 meter på den lilla vägen. Men den vänstra vägen kan man skippa, för det var inte speciellt intressant. Där kom det något hoppande däremot. Den försvann väl in i skogen där som ett skott. Japp, där knakade det till lite. Reservatsgränsen. Och lite hästar i hagen. En liten vältrampad stig hittar jag ju. Allt. Se vart den leder. Ser ju inte riktigt ut som en djurstig. Det är mer en människotrampad stig det här. Eller också inte. Hästskor hittar vi i alla fall. Det kanske är en ridled. Fåra. Ja, vem vet vart den går.
Ja, det får väl avsluta den här vandringen med Svaneholms norreskog då. Ingenting att rekommendera. Det som fanns att se, det har ni ju sett nu. Så hoppas vi ses igen snart då. På återseende.